to let me yell, man. Se chissà forse le gonfie sai che gonfie fin merde yeah.
Wait. Here comes the sus. 8320 new. Does he do? Ninety percent. Start there. Yeah, no, start there.
Un bacio, dai, vi lascio che stiamo facendo. Ciao amore mio, ciao amore mio. Ciao amore. Ciao tesoro. Ciao, ciao. Chiudi, chiudi. Chiudi. Ma non riesco a chiudere. Non riesco a chiudere. Non lo so, lui lo sa, mica lo sa. Siamo venuti in moto, eh. Guarda la mia moto. Det var visst bra komfort om jag säger då. Det är tyst och stort. Så den är dubbeldäckare? Nej, det är den där, vad heter de? A. Jumbojetten? A380. Det, de är dubbeldäckare. Jumbojetten. Hör du? Det är en annan på. Den kommer inte få... Får nog med kraft nu. Ja. Har du hittat någon flyktväg? Ja, det var mot ladan. Det är nog kört då. Oj, falla vingarna här nu. Vilket drag nu. Det är en stor plats. Thank you.
Det är så jävla... Men så jävla böjde du inte. Nej. Jävla special det här. Vindstilla kanske måste vänta länge för att inte hamna i rätts, deras rättsskydd. Det är ju den här jävla konferensen. Ja. Kanske det flyttar. Ja, det var roligt att se. Kommer det inte här? Den är kvart. Guy saying a word to start. So it's not mine. Yes. Thank you.
Stupid bugs. Stupid bugs are stupid. On YouTube. Okay. Nay, nay, nay. Oh. Tutti me li sta a far vedere gli aerei, tutti. Mi sta facendo vedere tutti gli aerei. Siamo a Arlanda, siamo qui. No. Qui a Arlanda. Oh sì, da 1600, adesso gli ho detto mondo. Ma ne come il mondo. Esa. Adesso andiamo, tra un po' andiamo qui al primo. Turning away.